Hej och välkomna till en ny serie som heter D&D BECMI Solo på svenska. Ja, det är mycket i den där titeln och jag ska försöka reda ut det här så mycket det går. D&D, det står ju då givetvis för Dungeons and Dragons. Det är ju det som är liksom vitsen med alltihopa, rollspel. Och vad är då rollspel? Jag har sett en bra förklaring borta hos Blå Ugglan här på Youtube. Men jag kan ju säga så här mycket i alla fall. Att rollspel är ett sorts sällskapsspel. Vi använder tärningar. Men vi använder egentligen inget spelplan. Plus att varje spelare utom en har karaktärer som de ska så att säga, ja det är rena teatern. De ska så rollspela den här som om det vore ett teaterstycke. Och oftast så har man då ett tema. Det kan vara rymden, det kan vara vad som helst. Dungeons and Dragons då är ju givetvis fantasy. Och drakar finns och magi fungerar. Det är sådana där saker som man kan få. Så kika gärna på Blå Ugglans förklaring, för det är inte helt fel. Vad är då BECMI? BECMI är böckerna från 1983. Basic, Expert, Companion och Master. Sen tillkommer I som i Immortal. Jag har inte den sista. Men det gick att få tag i reglerna ändå utan problem. Tack vare något som heter Rules Cyclopedia. Där finns Immortal-reglerna också. Basic-reglerna är från nivå 1 till 3 och nu känner ni kanske igen ni som spelar rollspel på datorspel. Man har då alltså en krigare kanske som då går upp från 1 till 3 här i denna boken. I blå så är det 4 till 14. I Companion så är det väl från 15 till 25, jag har inte kollat. Och sen då i Master är det från 26 till 36. Och 36 är det högsta man kan få. Och den här boken kom ut 83. Jag köpte mina första innan jul 84. Då det var den engelska varianten. 85 gav Titan Games ut en svensk boköversättning. Och sen gjorde de även likadant med den blå boken. Jag har oftast varit spelledare. Det vill säga den där personen som styr och ställer och har äventyren klara och så vidare. Det har varit min sak. Men jag saknar faktiskt att rollspela. Jag saknar dessutom mina grupper. De har spridits för vinden. En är till och med borta i Japan. Så det har ju blivit att det blir väl inget mer då. Nu är jag pensionär och få tag i folk som ska rollspela blir svårt. Tills jag kommer till ålderdomshemmet kanske. Jag vet inte. Så därför så dök jag på det här med solo. Och det var en kille som heter Wizard Deadloss här på Youtube. Jag tror han är från Norrland, men jag är inte säker. Han sitter och spelar det här från start. Från nivå 1 med 4 eller 5 stycken rollfigurer. Rollpersoner heter det. Om vi ska vara petiga. Så för mig så var det ganska klart att även jag vill göra det. Men det verkar vara lite svårt då att jag ska både vara spelledaren som kan äventyren. Och så ska jag dessutom vara spelarna som inte vet äventyren. Det där kan bli lite problematiskt.
Men det jag också märker det är att jag som spelledare har jag alltid varit snäll. Det vill säga jag har inte alltid följt reglerna till exempel. Det blir problem ibland. Till exempel klockan. Det här med att hålla reda på hur många turer det har varit, hur många dagar det har varit och så vidare. Det har jag inte varit bra på. Den här gången ska jag vara petigare. Här har vi till exempel dagarna. De går i timmar. 12 timmar är en arbetsdag för en äventyrare. Det visste jag inte innan. 6 turer är 1 timme. Så när den når dit, då flyttar den sig ett steg. En tur är 10 minuter. Och 6 rundor är 1 minut. Så här är det bara att hålla reda på. Det här har gått 1 minut där, då flyttar vi dit. Är det strid, då är hela striden 1 tur. Det är mycket lättare. Och då flyttar man bara den. Nollställer de här. Jag ska försöka använda den i alla fall. Det är en idé från Drakborgen. Vi får se om det fungerar överhuvudtaget. Men det har ju varit sådana saker. Jag har haft problem med turordningen till exempel. De vägrar att gå i någon turordning. Vi kommer dit vi kommer. Initiativslagen har jag alltid fuskat. Det vill säga slår de en 2 så slår jag bara en tärning och så säger jag slår en 1. Slår de en 1 då slår jag också en 1 och så får vi slå om. Det visar sig dock att det är inte så det fungerar. Om båda slår samma, jaha, då ska båda göra sitt samtidigt. Det är lite skojigt. Jag har aldrig räknat pilar, oljeflaskor eller facklor. De har alltid så de klarar sig. Jag gjorde någonting som jag kallar för en standardutrustning värde 48 guldmynt. Och det där tar aldrig slut. Då har de alltid mat, de har alltid pilar, de har allting de behöver. Det är det slut med. Nu är det ordning och reda som gäller om vi ska ut och slåss. Så det är saker jag ska klara av. Många av de här reglerna kommer jag att förklara på vägen. Men det finns några regler som är mycket konstiga. Det finns någonting som på engelskan heter THACO. To hit armor class 0. Det tror jag svenskarna översatte till TIPCO. Jag är inte riktigt säker på vad det står för, men det spelar ingen roll. Jag ändrade om det till SRK0 i alla fall. Slår rustningsklass 0. Och det är en sån där sak som skiljer mig från den svenska översättningen. Jag säger rustningsklass. De säger pansarklass. Så hur är det tänkt att det ska fungera då nu när jag är både spelledare och spelare? Jo, jag har ju köpt ett antal sådana här moduler till exempel. Bara en på svenska. Och de här har inte jag fått spela igenom. Jag har länge velat spela Isle of Dread till exempel. Det finns en som heter Keep on the Borderlands. Som också, jag vill gärna spela, det är en av de mest berömda. Så de här ska vi spela igenom. Och eftersom jag inte har läst dem så vet jag egentligen inte hur de fungerar riktigt. Så givetvis kommer jag ta hjälp av det. Jag har gjort i ordning karaktärsbladen så att de är klara. 8 stycken spelarfigurer. Och här har jag använt Wizard Deadloss idé om att färgmarkera de här. För det kommer vi fram till senare. Det finns en anledning till det. Men här har jag allting klart. Och här har jag då gjort så att slå rustningsklass 0. Här är det bara 18. Man ska skriva alla siffrorna. Ja, men det där behöver man faktiskt inte. Vad är det mer för hjälpmedel jag har? Jag har min spelledarskärm. Det är en hel skärm full med olika saker som man behöver veta. Dagordning vid resa på landet till exempel. Det vill säga utanför grottor. Vi ska göra mycket grottor. Prästen har en speciell omvändning. Tjuven har speciella färdigheter. Allt det här är bra att ha framme. Ska du slå
räddningsslag för dina monster då till exempel, eller för gruppen, så är det bra att veta vad de har för någonting. Så det har jag alltid framme. Jag har en lathund, ja. Det var den som viftade förbi här alldeles nyss. På den så har jag samtliga alla grupper, alla rollpersoner. Och här har jag de viktigaste sakerna. Och här nere antecknar jag hela tiden vad jag behöver veta. Hur många XP de har tagit till exempel. Sen det som står här suddas ut efter jag har flyttat in det i en Excel-fil. Helt enkelt ett kalkylblad där jag då låter kalkylbladet räkna ut vilka erfarenheter och sånt de får. Det är så nämligen att man får erfarenheter utav guldmynt. Nu räknar jag alltid guldmynt. Även om de hittar silvermynt så avrundar jag neråt och så är det. Hittar de till exempel eller uppåt. Hittar de till exempel 46 silvermynt. Det är alltså 4,5 guldmynt egentligen. Avrunda upp till 5. För i och med att de också får erfarenhetspoäng utav guld så är det viktigt. Däremot om de får hitta 4 silvermynt så är det ju inte mycket. Så det brukar jag ignorera. Kopparmynt samma sak. Det var det. Ja, sen har jag ju då den här. Det är ju en whiteboard. Jag har laminerat ett golv. Faktiskt från något helt annat ställe. Och sen då med whiteboardpennor kan jag rita ut om jag behöver. Så att man kan ställa figurer så att man ser lite bättre. Och det är egentligen också för er del. För min egen del så kan jag nog använda det mesta i huvudet faktiskt. Ja, det var den. Nu ska vi se. Ett annat problem som jag kommer att stöta på, det är att alla äventyr är mer eller mindre på engelska. Ja, bortsett från det jag visade så är de på engelska. Det vill säga jag måste översätta dem. Och då finns det bara 2 sätt att göra det på. Antingen så gör jag det löpande och hoppas på att min engelska är så bra att jag kan sköta det. Annars får jag ta fram min bok helt enkelt. Det handlar ju mycket om att det som står här är ju också delar av det här adjektiven som visar hur stort någonting är fint. Det är beskrivning utav allting. Och det här är viktigt för storyn. För trots allt, det är en story vi ska berätta. Vi kan kalla det för spel om vi vill, men huvudsaken är ändå storyn. Så ibland måste jag då översätta för att det här ska bli bra. Och ibland så får jag helt enkelt strunta i det. I det här fallet så beslöt jag mig för att översätta. Problemet med att översätta ett helt spel till exempel är ju att plötsligt så kan jag det spelet. Det finns inga överraskningar i det spelet som jag kan använda mig utav. Utan jag får helt enkelt, jag kan det här spelet. Jag får hoppas jag hinner glömma det tills vi kommer dit eller dit. Så ibland behöver jag göra det och då är det Google Translate. Men helst skulle jag vilja spela spelen slätt, det vill säga direkt som de är. Det här första spelet jag tänker använda, det heter Lejonslottets spöke. Det är en annan variant på det. Jag har själva spelet, det har jag. Men jag har gjort en egen variant för det spelet. Ghost of the Lion Castle är ett solospel. Men bara för magiker. Och jag tyckte det var så bra så att det är väl onödigt. Så. Men det finns ju fler hjälpmedel man kan använda sig utav. Förutom tärningarna då, det har vi ju. Så finns det också något som kallas för orakel. Om man nu vill det. Och de här oraklen ska ersätta spelledaren. Det vill säga när du som sitter här och kör solo känner att jag vet inte hur jag ska hantera det här. Då kanske en
ett orakel kan komma in och döpa om dem. Jag har Mythic 2.0 här någonstans. Och så har jag den här Conjectural Role Playing Games Master Emulator. Och den här har då fördelen av att du kan ställa olika frågor för att se om du kan driva storyn framåt. Handlar det om kunskap eller konflikter eller om det är en avslutning av någonting, så har du olika tabeller. Okej, det blir fortfarande tärningarna, men du kan liksom få olika svar som du inte har tänkt ut, och så får du bygga storyn runt det. Det är en variant. Jag tänker inte försöka använda det så mycket. Det finns olika tärningar. Här har jag några från Flying Buffalo, tror jag de heter. De tillverkas fortfarande. De här köpte jag 85 eller 86. Det är 5 stycken. Numera så är det 7 stycken äventyrstärningar. Där kan man då, som i det här fallet, vi har väder. Ja, då får vi se det. Det är mulet idag. Okej, det är mulet idag. Det är ju inte farligt. Mulet kan man rida i eller gå i. Det är ju inga problem. Sen finns det en sak som jag har upptäckt med print and play-spelen, och det är att du kan också använda en vanlig kortlek. Kortlekarna har ju då den fördelen av att du har många olika val. Du har svart och vitt. Eller svart och rött menar jag. Och det är ju bra. Men sen är det 4 färger också. Och sen är det 13 valörer. Där kung, dam, knäckt kanske då visar någonting helt annat. Du kan också bestämma till exempel att S betyder att då får du plocka ordning hela kortleken och blanda om den på nytt. Så bara för att du drog hjärte 9 en gång, så är den borta ur leken tills dess att du drar ett S. Då plötsligt kommer den tillbaka. Som exempel då, det är samma sak egentligen med CRG. Så låt oss säga att Garland, våran tjuv, han påstår sig vara en charmör. Låt oss säga att han stöter sådär på värdshusets piga. Och hur svarar hon då? Ja, det vet vi ju inte, men vi kanske kan göra så här. Hon är positiv. Om jag nu använder bara rött och svart, då är hon jätteglad. Använder jag däremot färgerna, rött, i det här fallet ruter, ja, hon tycker om att få en komplimang, det är självklart. Men hade det varit hjärtat, då hade hon kanske blivit förälskad i charmör. Där kom hjärtat. Och siffrorna då kan du också avgöra. Ja, hon är lite förälskad, det är ju bara en 2. Det är lite intressant, man kan använda som extra hjälpmedel för att lösa kanske problem som du har under själva körningen. Varför har jag då 8 karaktärer? Ja, det är enkelt uttryckt döden. Nu glömde jag faktiskt det här. Jo, det är nämligen så att Wizard Deadloss har kommit på det att man kan använda de här tärningarna för att fatta beslut. Vem fattar vad för beslut? I det här fallet så är Woodwick då, han använder den här tärningen. Ja eller nej? 1 till 3, nej. 4 till 6, ja. Slår man den? Nej, han vill inte vara med på det här. Mycket smart system. De här kommer att dö. De är level 1. De har 6 kroppspoäng och det är inte mycket. Ska ni veta. Nu är det just, när det gäller Woodwick så har han en bra rustningsklass. Han har ganska bra motstånd. Det kräver trots allt en 16 eller bättre på en 20-sidig tärning. Det händer ofta. Men de här 2 grupperna, jag kommer att spela dem som 2 grupper. Och de här 2 grupperna kommer väl förmodligen att slås ihop och bli kanske en 5-6 personer som spelar. Så att hela gruppen blir lite större. Skulle sen någon av den gruppen då, som nu är sammanslagen, gå dö, ja då får vi ersätta det. Och då har jag dessutom hjälpmedel i form av till exempel färdiggjorda grottor som man kan undersöka med kanske några lätta monster i. Så att det går att ordna. Men
Det är inget problem så, utan 8 stycken figurer ska bli 5 eller 6 och sen kör vi på det. Men oavsett, det handlar om att de här ska bygga sin story, och eftersom jag kommer att börja med Woodwick så är det nästan Woodwicks story från början, vilket kan bli intressant. Och de här rollfigurerna, rollpersonerna, de kommer jag att presentera i första avsnittet. Så då är det dags att köra igång. Nu hoppas jag ni har fått en liten introduktion på vad det här handlar om egentligen. Och det betyder att då ses vi kanske i nästa avsnitt nummer 1, där vi börjar med grupp 1. Tack för att du har tittat. Hej då!